Ja, hej. Vad heter du? Lena Kostet. Och du arbetar på? Tjörns kommun. Ja, jag tänkte fråga dig kring något intryck du har fått under den här dagen som du tar med dig. Det är många upplevelser om hur man med dessa medel, med dessa kreativa människor, får in kreativiteten i vår verksamhet och kan bygga broar. Alltså det här som Sensus berättar om den fina julklappen med de positiva budskapen. Och, alltså det lyfter det till en dimension tycker jag som känns otroligt spännande och kul. Det är otroligt kul att få göra ett sånt här projekt.